यमुना के बीचों बीच में टेम्पल है ये बना हुआ। Jag vill minnas att du sa bara inte Indien. Ja, det är helt rätt. Hur fan hamnade jag här? Han trampade i en bajshög, som han själv skulle säga. Dina dojer är helt sabbade nu alltså. Har du några fler med dig då? Nej. Jag tror att det var liksom droppen. Ja, fötterna måste jag ju sprita såklart. Så jag kommer inte kunna använda de där dojerna. Jamen. Gå på tårna då. Jag vill inte doppa tårna i det här materialet. Nej, men sätt på dig skon igen då. Den är äcklig. Ja, men vad ska du göra då? Jag vet inte riktigt. Att någon hjälper mig upp. Att någon bär dig till bussen? Nej, men stötta mig. Det är precis det här jag inte vill det skulle hända. Fruktansvärd dramaskin. Slänger sina liksom, våtservetter aggressivt på trappan. Och nu hade han sagt så här: åh, duktig du är, mamma. Men sluta bete dig som att du är 5 år gammal då.